väl bättre än en skiddag. Ute är det vita. Det är liksom så fint. Det är vitt och fint. Oh, that's where we go. On winding roads we walk with tired feet. I poop. Facing demons on a dead-end street. Hardships fall with every beat. Trail of tears on the freeway. To change our ways we need a sea of change. If you
vänta nu. Jo, jag kommer fram där, vad dum jag är. Frågan är om det går. Vi ser. Jo, vi kan Det borde finnas lite snart. ta oss dit gör vi, men det är nog inte så jättefint. Jag måste ta en bild till. Va? Jag måste ta en bild till. Åk och kolla. Åk dit. Åk dit. Nej, så är det bättre rakt ut. Tror jag.